Visste du att när ni människor pratar med varandra så har ni en responstid på 0,2 sekunder? Men vi robotar är snart lika snabba. Är du redo? Hej Gabriel, välkomna till KTH och vårt robotlab. Kommer vi in till labbet där vi jobbar med vår sociala robot. En social robot är en robot som är byggd i första hand för att kunna interagera med människor och göra det på samma sätt som vi interagerar med varandra genom talat språk. Här har vi då vår sociala robot och här är Bahar, min kollega som har arbetat med mig de senaste åren på att vidareutveckla roboten. I'm working on large language models to make the robots more conversational and more useful in daily life as companions. Det vi har fokuserat på framför allt, det är ju själva interaktionen genom ansikte mot ansikte. Både genom talet och genom alla de signaler som finns i ansiktet som är så oerhört viktiga för kommunikation. Vad är det som går och går och aldrig kommer till dörren? Det låter som en klassisk gåta. Svaret är nog en klocka. Den går hela tiden, men den kommer aldrig fram, särskilt inte till dörren. We're the first one to put different large language models that both consider what a person says and how a person says it to improve the turn-taking of the robot to sound more engaging and more natural in conversation. So if the interaction becomes more familiar over time, do you think people's attitudes towards the robot might change, perhaps leading to a more personal connection? Yeah, most definitely, yeah. If that connection develops, how do you feel about the possibility of someone developing romantic feelings for a robot that looks human-like? Would that be acceptable, or do you think there should be boundaries? There should be boundaries, but if people want to do that, I mean, it's up to them, right? Jag skulle säga att den största utmaningen med forskningen, det är ju att få roboten att bete sig på ett mänskligt sätt, eftersom det mänskliga sättet att kommunicera på är så oerhört rikt och innehåller så många olika nyanser. Ja, vi kan se här i en konversation mellan två människor så kan vi se hur oerhört fort de kan ta turen i ett samtal. Så här är en person som pratar och så ser vi hur oerhört fort det gick här. Och vi kan se här våra modell då som predicerar och kan förutsäga det här skiftet redan ungefär en sekund innan det händer. Och det är på samma sätt som vi människor kan förutsäga vad den andra personen när den är klar så att man kan börja förbereda vad som man ska säga härnäst. Så för att kunna förutspå då för roboten när den ska prata och inte så använder vi oss av två olika system. Den ena som heter Voice Activity Projection, där tittar vi mer på hur det sägs. Så mer kanske prosodin, tonfallet i talet och försöker detektera signaler där. Om jag har en stigande ton så är det ofta en signal på att jag lämnar över turen jämfört med om jag har kanske en plattare ton på slutet. Och sen det andra systemet som heter TurnGPT som tittar på vad som sägs i det som kommer in till roboten. Till exempel om jag säger så är det en signal på att jag tänker efter på vad jag ska säga härnäst. Wait, hold on. Let me interrupt you right there. Of course. Please go ahead. What's on your mind? I was actually trying if I could interrupt you. That's a great example of turn-taking dynamics in action. Så för att träna den modellen som tittar på hur saker och ting sägs så använder vi oss av ett dataset med ungefär 2000 timmar av inspelade samtal av amerikaner som har blivit slumpmässigt ihopkopplade över telefon för att prata om lite olika ämnen. Den här är lite rolig också. Det är en äldre robot som vi arbetade med och var lite anledning faktiskt till att vi tog fram de här robotarna med mer animerade ansikten. Och vad vi har försökt göra med de lite mer senare modellerna är att försöka få dem att ha lite mer, vad ska vi säga, anatomiskt korrekta huvudformer. Ja, det finns en mängd olika tillämpningar för den här tekniken. Till exempel så kan man använda roboten som en låtsaspatient för läkarstuderande, som en språklärare i skolor, som en värd på tågstationer eller en värd ombord på förelösa fordon. Hej, välkommen till Stockholm, Kungliga slottet till höger upp för backen. Ja, jag tror att om 10 år så kommer vi se den här typen av teknik runt omkring oss. Och då tror jag det är viktigt att den här tekniken är utformad på ett sätt som passar oss människor. Och då tror jag ändå att de här robotarna kommer behöva interagera med människor på människors sätt. I think in the near future that is possible that we're gonna have robots in our part of our daily lives. But not too soon.